Okej. Tja! Jag heter Jens. Ska vi se om vi ska fatta in någonting? Vad ska se vad heter? Magnus. Heter jag. Okej. Och det är Pantless Friday. Kommer från Lindome. Och vi lirar som sagt i Kalliar Pixlöst varje fredag. Det är våra gimmick. Vi kommer då från Lindome. Okay. I södra Göteborg. Vi spelar alternativ skate. Punkrock. Och vad är ni spelar i bandet eller på? Från början från början. Jag spelar gitarr. Trummis. Basist. Ja, vi är Pantless Friday. Det här är en låt ni kan dansa till.